här och pratar bägge ord mot ord. Vi bollar argumenten och bedömer det relevant. Jag dricker mitt fina te, min fina kopp. Och medan vi skyddar oss mot varandras argument finns det människor, massor som måste skydda sina liv. De är rädda att krigets logik ska bli deras död. Så vi gick ner till slottskog i denna härliga park, där människor samlats i tusental, njöt av deras vilja och av kloven. Vi demonstrerade tillsammans av vår gemensamma dröm. Människor på jorden ska få leva och fred. Och denna dröm måste vi göra samt.